I den här uppgiften så har jag två laddningar. Båda har storleken 20 nanokolomb som befinner sig vid A och B. Så jag låter det här vara A och det där vara B. Inga andra laddningar finns i närheten och bestäm fältstyrkan till storlek och riktning i punkten P. Och det är den där punkten. Om A, både laddning Q1 och Q2 är positiva. I B, både Q1 och Q2 är negativa. Och i C, laddningen Q1 är positiv och Q2 är negativ. För att kunna lösa den här uppgiften så utgår jag från två stycken kända samband. Jag vet att det är den här elektriska fältstyrkan. Den kan skrivas som kraft genom laddning. Och kraften, den elektriska kraften, kan jag skriva som K multiplicerat med Q1 gånger Q2 genom R i kvadrat, alltså avståndet i kvadrat. Om jag nu kombinerar de här två och sätter in en liten testladdning här i punkten P, så kan jag få fram att det elektriska fältet är detsamma som K multiplicerat med Q dividerat med R i kvadrat. Så den och den tillsammans ger den där. Och det är den som jag kommer att använda mig av. Så jag skriver det då. K gånger Q dividerat med R i kvadrat. Och så sen så tittar jag på det elektriska fältet som skapas av den här lilla kulan A i punkten B, i punkten P. Så då skriver jag A i P. För att, alltså den kulan i den punkten. Och då räknar jag ut det. K är 8,988 gånger 10 upphöjt till 9. Multiplicerat med laddningens storlek här då, 20 nanokolomb. 20 gånger 10 upphöjt till minus 9. Dividerat med avståndet i kvadrat, 0,40 i kvadrat. Sådär. Och då tar jag och räknar ut det. Så blir det 1123,5 newton per kolomb. Och så tittar jag på B i punkten P. Så får jag K gånger Q genom avståndet i kvadrat. Så då tittar jag på den punkten, eller den lilla kloten, och ser vilket elektriskt fält som den skapar i punkten P. Så då får jag 8,988 gånger 10 upphöjt till 9 multiplicerat med K som är laddningen där, som är 20 nanokolomb. Och så sen får jag R i kvadrat, det är då 0,6 i kvadrat. Och så tittar jag på det där. Så blir det 499,33 newton per kolomb. Och i A så hade jag ju den kulan A. Den är positiv. Alltså från en positivt laddad kula så går det elektriska fältet ut från kulan. Sådär. Och i punkten B så var ju det en positivt laddad kula. Så det elektriska fältet går ut från den där kulan. Så riktningen på det elektriska fältet i den punkten från punkten A, det är ju riktat ditåt. Och det elektriska fältet från B i punkten P är riktat ditåt. Så därför så kommer det fältet och det fältet att motverka varandra. Och för att se vilket elektriskt fält jag har i punkten P så tar jag det elektriska fältet som skapas av den här kulan A i punkten P minus det elektriska fält som den här kulan B genererar i punkten P. Eftersom att de är lika stor laddning men avståndet där är kortare så kommer det elektriska fältet som skapas av A att vara större än det elektriska fältet som skapas av B. Så då tittar jag på elektriska fält, jag skriver resulterande här då. Resulterande elektriska fältet då. Då får jag 1123,5
minus 499,33. Och då får jag det till 624,67. Och då avrundar jag det där till två värdesiffror. 624, det blir 620 newton per kolomb. Och så skriver vi svar här då. Elektriska fältet är 620 newton per kolomb riktat åt höger blir det. Sådär. I punkten B, som ni kanske redan har sett, så har jag inte så mycket utrymme att skriva här. Men B-uppgiften, den blir exakt lika som A-uppgiften. Men det är bara riktningen på det elektriska fältet är motsatt. Eftersom att har en negativt laddad partikel så går det elektriska fältet in i det klotet. Så där, från A på P, så är fältet nu riktat åt vänster. Och från B till P så är fältet riktat åt höger. Riktat mot den där kulan. Så därför, så för att se hur stort fältet är, så är det fortfarande den minus den. Så storleken på fältet är lika stort som i A-uppgiften. Men riktningen är det motsatt eftersom att nu är negativt. En negativt laddad kula där och en negativt laddad kula där. Så svar. Åt vänster. Så. Och då i C så är frågan om A är positiv och B är negativ. Då kommer ju fortfarande fältstyrkan där. Elektriska fältet där i P att vara, ha de här två värdena. Men om vi tittar på riktning, som den är positiv och den är negativ. Så positiv, då kommer fältet att ha riktningen så där från den positivt laddade kulan. Och fältet kommer att vara riktat ditåt in mot den negativt laddade kulan. Så i den där punkten P som finns här. Så kommer man att ta ett fält som är riktat ditåt från den kulan. Och ett fält som är riktat ditåt från den kulan. Så för att räkna ut då den totala fältstyrkan där. Så tar jag och adderar de här två fälten med varandra. Så jag får 1123,5 plus 499,33. Och då får jag 1622 newton per kolomb. Som då är ungefär detsamma som 1600 newton per kolomb. Och riktningen är höger. Så svar. 1600 newton per kolomb. Riktad åt höger.